När man arbetar med strängar i JavaScript kommer man osökt in på olika former av escape-sekvenser. Escape-sekvens är en sekvens där du använder ordet backslash för att ta bort den speciella betydelsen av nästkommande ord. Vi kan se här framför oss att vi har en hel del av dessa escape-sekvenser. JavaScript har ärvt dessa escape-sekvenser ifrån andra språk, så det som finns i andra språk finns dessutom i JavaScript. Vi ser i listan till exempel att vi använder backslash dubbelfnutt för att kunna skriva ut en dubbelfnutt eller backslash enkelfnutt för att kunna skriva ut en enkelfnutt. Backslashen har den speciella egenskapen att den tar bort speciella egenskaper från nästkommande tecken. Om vi vill skriva ut en backslash, vi vill verkligen få en backslash utskriven, i sådana fall skulle vi skrivit backslash, backslash för att ta bort den speciella betydelsen som backslash faktiskt råkar ha. Vi kan skriva ut tabtecken genom att skriva backslash t och vi kan skriva ut en nyradstecken med hjälp av backslash n. Backslash n betyder new line. Förväxla däremot inte backslash n med br. Backslash n är till för att infoga radbrytstecken i JavaScript, medan br är till för att infoga radbrytstecken i HTML-kod. I det ena fallet så gör vi view source så att säga radbruten och i det andra fallet så gör vi webbsidan radbruten. Det är två olika tecken. När ni laborerar med dessa så kommer ni att se skillnaden. När man använder sig av strängar för att hantera text och JavaScript så märker man snart hur genomtänkt stränghanteringen är. Jag som kommer ifrån en C-värld har väldigt låga krav visserligen på vad god stränghantering i ett programspråk är, men eftersom jag har sett en hel del programspråk genom åren kan jag enkelt konstatera att JavaScripts sätt att hantera strängar är föredömligt. Plustecknet betyder, som vi säkerligen redan sett exempel på, någonting som kallas för strängkonkatenering. Konkatenering innebär att man lägger till någonting. Om jag till exempel har en sträng som säger hello och en annan sträng som säger world och kör strängkonkatenering på dessa två strängar så får jag en skapad sträng som lyder hello world, det vill säga en sträng innehållande dessa två strängar. Vi ser i rutan här på sidan flertalet olika inbyggda funktioner på vad man kan göra med text. Vi har till exempel en startsträng som heter s som lyder hello world. Vi kan säga s.charAt för att få reda på vilket tecken som finns på en viss position här. Vi kan kombinera detta med en length-variabel som alla strängar har. Alla strängar vet hur långa de är. Den finns lagrad i .length. Om vi tar och tittar på till exempel s.charAt s.length-1 så får vi reda på den sista bokstaven i den här strängen. Vi kan använda till exempel funktioner som heter substring för att få reda på en delsträng och så vidare. Välanvända funktioner är bland annat även indexOf och split för att nämna några. Det finns många väldigt bra stränghanteringsfunktioner inbyggt i JavaScript. Ett objekt som finns i JavaScript heter regexp. Regexp är ett objekt som hanterar reguljära uttryck. Ett reguljärt uttryck är någonting som man kan skapa för att matcha text mot en viss definierad text. Reguljära uttryck är, för att vara helt ärligt, ganska krångligt
och vi skulle kunna ha en kurs enbart i reguljära uttryck. Men vi ska ta det här lite lätt ifrån början, så vi kommer inte att gå in på djupet på ett reguljära uttryck. Vi kommer snarare bara att använda oss av reguljära uttryck. Om vi tittar på lite exempel här, så har vi då snedstreck tak html snedstreck. Taket är ett specialtecken som betyder början på raden eller början på strängen. Så den här första raden kommer då att matcha om HTML står som en textrad först på raden. Om en rad börjar med HTML med stora bokstäver, så kommer vi att hitta det. Men däremot om HTML står någonstans i mitten, så kommer vi att inte hitta det. I det andra exemplet står det inom hårda parenteser 1-9 och därefter inom hårda parenteser 0-9 stjärna. Det betyder att vi kommer att matcha en siffra där första siffran är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Och efterföljande siffror är vad som helst, det vill säga någonting från siffrorna 0-9. Och det kan vara hur många som helst av dem. Stjärnan säger hur många som helst av dem. Så alla siffror som inte börjar på 0 kommer den där raden att snappa upp. På den tredje raden så skriver vi slash backslash b javascript backslash b slash i. Det där kommer att matcha ordet javascript, och det kommer att matchas oavsett om det är skrivet med stora bokstäver, små bokstäver eller alternerande. Vi kommer som sagt inte att gå in på djupet på reguljära uttryck på den här kursen, men jag tänkte att vi kunde för skojs skull bygga en liten e-postvalidator. Vi hoppar till vår editor och knackar ihop det där. Jag vill skapa mig ett litet formulär där man kan fylla i sin e-postadress, och denna e-postadress ska kontrolleras före vi skickar iväg det. Så, vi gör väl det. Vi börjar med en liten rubrik som säger e-postvalidator. Och därefter dunkar vi på vårt formulär. Så där, formuläret ska innehålla en ruta där man skriver in sin e-post. Input type är lika med text. ID är lika med, vi kan väl kalla den för e-post. Och sen så gör vi att den inte blir så där vansinnigt stor också. Size 20 tecken kan vi sätta på den där. Efter det så vill vi ha en knapp som man ska kunna trycka på. Och när man trycker på den knappen så ska då innehållet valideras. Input type är lika med bottom. Value, det vill säga vad ska det stå på knappen. Det ska stå validera. Och det som ska då inträffa när man klickar på den här är on click. När man klickar på den här knappen så vill vi att funktionen validera ska exekveras. Så där, slut på formuläret, och vi har gjort allt i HTML som vi behöver. Dags att göra funktionen validera. Funktionen validera ska ju som sagt ta hänsyn till vad man har skrivit, och så ska vi kontrollera så att det där är en giltig e-postadress.
Det gör vi genom att definiera upp först och främst vår adress. Och adressen som vi har, den kan vi ju få reda på genom document.getElementById och id som vi hade på vår e-post var ju just e-post, det är namnet på den här som vi har. Och om vi ser .value så ser vi det här. För skojs skull skulle vi kunna skriva ut den här adressen på skärmen bara för att se så att det fungerar. Vi skriver in något i den här rutan och trycker på validera-knappen. Och som vi ser så fick vi ut ett meddelande här. Då fungerar det så långt i alla fall. Men vi skulle ju inte göra det. Det vi skulle göra var ju att skapa oss ett reguljärt uttryck för att kontrollera det här. Så, vårt reguljära uttryck som vi ska skapa ser ut på det här sättet. Nu ska jag förklara det här så långt jag kan här också under tiden som jag skriver det. Det första som vi vill ha är en lista över giltiga tecken. Och en e-postadress kan börja med stora A till Z, lilla A till Z, 0 till 9. Vi kan ha understreck, vanligt streck. Vi kan till och med ha punkter i inledningen på den här e-postadressen. Alla de är giltiga. Efter det ska det finnas ett snabel A. Skriver vi på det där sättet. Efter snabel A ska någon utav dessa uppträda igen. Vi kopierar även det stycket. Så det stycket som vi hade där som betyder något tecken ska uppträda igen efter snabel A. Och det ska finnas ett visst antal av dem, närmare bestämt hur många som helst. Efter det ska det finnas en punkt. Efter punkten vill vi ha... Efter punkt vill vi ha typ se eller com eller någonting sånt där. Någonting i alla fall som kan matchas mot stora A till Z, lilla A till Z. Men det får bara finnas si och så många stycken utav dem. Det får... Där ska den vara. Antalet förekomster som vi vill ha utav lilla A eller stora A till Z ska vara 2 till 4 stycken av den typen av tecken. Efter det vill vi ha slut på raden och så där. Vi har nu skapat oss ett reguljärt uttryck för det där. Reg är ett objekt av typen regexp. Det vi kan göra nu är att testa gentemot det här reguljära uttrycket genom att säga reg.test. Reg.testadress kommer då att köra ett reguljärt uttryck och testa det reguljära uttrycket gentemot den här adressen. Om nu det här inte matchar, om det är false, kan vi skriva ut en ruta som säger felaktig adress, lite extra styggt sådär, annars så säger vi helt enkelt ut att man har lyckats att fylla i det. Vad gullig du är som anger riktiga adresser. Så där. Jag tror vi har någonting som borde flyga, så vi sparar och vi testar. Trycker på reload och skriver in en felaktig e-postadress. Och det snappade vi upp. Om vi gör den bättre. Berit snabela jadadada. Nej, det blir också felaktigt. Om vi fyller i en riktigt formaterad e-postadress så ser vi att vi är gulliga som anger riktiga e-postadresser på okända formulär på internet. Det var ju bra. På det sättet så kan vi då göra oss e-postvalidering.